Tjena hoppa, boys far. Välkomna till en ny video här på YouTube. Och idag ska vi knäna resten av våra 15k-pack upp ner till 100k. Ja, jag tänker att vi börjar direkt. Jag fick en ny form de här innan. Jag vet inte varför jag inte satt ihop de här, men jag... Oh my god! Packen. Alltså, oh my god, jag fick en sword pack. Jag fick en sword. Hur mycket går han för? Kom igen. 350. Oh my god. Jag kommer så använda han i ett jävla lag. Tack för att ni kollade på den här videon. Pishek går också för typ 20k. Det är också jäkligt bra att han gör det, för då kan jag använda han i mina Bundesliga-lag. Och oh my god, jag fick en Hazard-pack. Alltså, oh my god, Hazard. Alltså min packlack, det här är alltså packet efter jag fick en inform. Seriöst, det här är packet efter jag fick en inform. Men tack för att ni kollade på den här videon, och så syns vi.